بانوان پلیس من نمیشه به پلیس من کاره تو بره دیو مونم مخشش از خونه رو میکنی که بسته بره بسته بره بسته بره بسته بره بسته بره Oh, you look like Tony and Simba. I'm not going to be able to do that.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
kung jag får bli invärt och man får uttrycka. Ja, jag fattar precis vad du menar, för det var ju många här som hade sjungit det. Men du håller ju på, du kommer ju bli solister också, eller hur? Håller på med en platta i London och Stockholm fram och tillbaka. Vad blir det för något? Det blir en skiva som kommer i januari, som jag tror kommer bli jätte. Hallå Perilis, tusen och en natt. Kom igen!
tutto senza finire fra me. Parla con Mariana, io ne provo le sue. I himlen är nånting trasigt, i himlen växer det hår. Oh, my God.
så länge skutan kan gå. Då är det bara att sjunga med. Bo Hemmers! Jag vet inte om det är en gammal historia. Jag har en fotboll på mig i stället.
gott att fyra Bud och en Coca-Cola fyller 30 år i Thank you.
kommer alltid till dig, Lotta. Gör ni det? Ja. Ja, det är bra. Nej, jag visste, hon var faktiskt i fredags och spelades här i Göteborg. Hon var på Way Out West. Och jag frågade henne hur tyckte du att det var då, liksom. Ja, det var den bästa spelningen i hela mitt liv. I Göteborg! I Göteborg! Hallå, Trollhättan! Jag var väldigt så här snabb och skon idag. Så kan det vara. Sådär. Jaha, var ni det bra? Ja! Kan du höra? Det är inte så där väldigt, väldigt långt kvar av den här kvällen. Jag kan tänka mig att ni är några som så där funderar. Undrar om Thomas Ledin ska sjunga mera? Jo, det gör man. Det undrar ni. Jag var trött. Ja, det kan ni fundera på. Då kan jag bara säga, vi tar inte hit Thomas Ledin om ni inte får höra i natten. Nej. Eller hur, tjejer? Ja. I natt är jag din. Ja, nu ska vi sjunga med en något väldigt, väldigt fantastiskt allihopa. Just nu! Men jag tror att alla ni som har varit här och sett en fantastisk orkester vi har på plats vet att där gömmer sig några stycken mycket, mycket goda musikanter. Det har ni upptäckt, va? Ja, ni får gärna komma ner. Vi ska prata med er också. Det är bra att du städar lite nu innan vi sätter igång. Anna, du är rasande snygg. Och du då? Inte Lotta. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, då kör vi! Min pappa, han hade också sin idol och han försökte låta som honom också. Han försökte låta som Evert Taube. Nu ska ni få träffa våran